Det är svårt för oss. Va? Vad heter du? Rötterna. Tror du att det kommer hjälpa dig alltså? Ja, då får jag sen kolla på dem. Det här blir fint som förr. In i helvete! Det bästa av allt är att min huvudvärk kommer jag släppa. Ja, fan. Så, har vi ett kör här nere också. Då ska vi se, där har vi toppa. Vad sa de för långa ben? För korta ben. Gillar den här stutten på bakhasan? Han har varit och sett bort jag lirar på. Ja. Vad är det? Det var något. Det var bara... Ja. Så. Åh! Så.
tante. Ja, det är nog. Man kan väl sjunga en låt eller vad? Klas? De ska höra på djuret. Det är ju inte någon större idé att filma det om du bär åt det där. Titta där! Gör så här! Kan vi inte komma? Där, titta där! Jag ska slussen när vi hamnar första gången. Vilket program kommer det med? Vi måste vara kvar. Vilka hemska reflexer du får. Vilka härliga skuggor. Jag såg att jag hade tagit kort på barnen här. De bygger här. De här. Rådjur. Den här. Nej, för det är det. Nej, usch, barn, man kan inte ha spik. Jaha. Det var riktigt skitknall idag. Så att de som ska sova, de sår. Har du inte sårat någon? Förutom Per förstås, han har väl inte sovit i natt? Jag har sovit, som en gris. Nej, gick din båt från den? Nej, från Stockholm. Nej, från Stockholm. Vad fan gjorde den? Den gjorde en snodd in vid löket där. Då kan inte svänga. Jävla båt, ja. Han kunde inte svänga den vägen runt. Så han måste lägga till med bav och kida. Så kan vi göra en kovändning och gå ut och lägga till den. Han svänger sämre på min. Jag var på den båt mot den. Jag trodde du skulle vara med på den. Det var en bort mot den här kajen. Det var en jävla sizingbåt. Det gick tillbaka ut igen. Han gick ut och så vände han och kom han tillbaka. Så då kunde han ju smyga in. Hallå, ring och till. Jag fruttar och till. Tänk att det här är så bra. Det är inte halv. Så jävla. Det är 10. Det här är ju fart i 10. Ja, du bor ju i träd. Går det ner där i Vaxholm? Visst. Så du åkte inte till stan? Fullständigt. Så du åkte ner? Ja. Ja. Ska jag gå innanför den eller?
inte bra. Jag vet inte, så ligger en bit upp så vi kan falla av.
Jag tänkte göra det. Hej! Hej!
mycket kort. Ta mycket kort. Här då. Granadan rusar det. Det är inte det för den båten nu. Kollar du en sköt och sätter också. Nu kommer det, grabbar. Kommer lite lyft, va? Det ligger lite le bakom de här busarna här nere också. Ja, men vi gjorde det förut, det kommer nu. Vi får fin hakfart och kommer hamna högt i lovat om vi skär upp dit. Nej, skit i det. Vrider emot så har vi ingen... Missing boat 200
släppa igenom. Han har fallat och sen så höjda ner där då. Ser du hur vi går mot granaten? Det är bara gajen där. Det ringer...
Vi tar fredagnen på stolen ett par hack också. Är det bra?